Gas is inbound. Marking new safe zone. Vad fan håller på med? Vad fan har jag gjort? Den använder fel typ. Fan. Oh shit. Man sätter mig. Jag lägger mig ner. Ser de inte här? Gas is closing. Där. X-ray spotted. Sen granat. Test tank där. Go, bring home the win. Tre kvar. Där, fin där. Där slår jag. I'm off this. Yes. Fin där också. Jag måste ladda om. Jag springer runt lite. Vi måste trycka, Mikael. Jag trycker. En downad. Jag sprang typ på. Jag fattar inte hur du kunde komma där och så sköt det där. Jag bara, vad fan är det? Yes! Två vinster på tre matcher. Okej.